38 eller 39. Tabellen visar antalet anställda och antalet barn i förskolan i Sverige. Som ni ser här nu, år 1990 och 2008 anställda 60 000 och 82 000, antal barn 267 000, 433 000. Oj, oj, oj. Jämför personaltätheten antal barn per anställd 1990 och 2008. Okej. Vad blir det? Antalet barn. Vi ska titta först. 267. 1000. Dividera med 60 000. Och deras förhållande är antalet barn. 267 000. Dividera med 60 000. Så 4,45. Så det finns varje anställd, det finns 4,45 barn. Den andra, 433, det här är 1990, nu är det 2008. 433 000 dividerat med 82 000. Så har vi 433 dividerat med 82. Så 5,3 ungefär. Nej, 5,28 säger vi. 5,28. Ska vi göra? Hur många anställda skulle det ha varit år 2008 om personalenheten varit detsamma som år 1990? Det var i B. I A kan vi se att det har blivit mer barn per person som är anställd. Frågan är om det ska vara 4,45, så har vi det ska vara 433 000 fortfarande dividerat med, det vet inte vi, är lika med. Det skulle vara 4,45, det skulle vara likadant ju. Det var den som de vill ha i B. Och då om vi multiplicerar båda led med x, så den här blir 1, så har vi 433 000 är lika med 4,45x. Om vi dividerar båda leden med 4,45, 4,45, så har vi x är lika med 433 000 dividerat med 4,45. Då har vi 97 303 ungefär. Ungefär 97 303 eller ungefär 97 300.